Påsken närmar sig, så jag tänkte bjuda på en påskdessert. Så det blir en dessert med mango, kokos, vit choklad och bergamott. Det jag gör är en vit chokladmousse med kokosbotten och mangogelé toppad med kokosmos och bergamottkräm. Receptet är för cirka 8 personer. Börja med bergamottkrämen, sätta en bergamott i en kastrull och pressa i juice så att du får 250 gram juice. Blanda 5 gram agar-agar med 150 gram socker. Koka upp juicen tillsammans med socker och agar-agar under omrörning. Häll i en bägare och ställ i kylen så att gelén sätter sig helt. Mixa med en stavmixer och lägg på spritspåse. Dags för kokosbotten. Vispa 100 gram rumstempererat smör med 100 gram socker. Tillsätt 200 gram kokosflingor och till sist 2 ägg. Fyll en spritspåse och spritsa i silikonform. Baka på 160 grader i cirka 10 minuter. Stoppa den sedan i frysen. Nu mangogelé. Blötlägg 2,5 gram gelatin. Värm mangopuré. Och tillsätt gelatinet. Fyll varje silikonform med en matsked av mangogelén. Se till att purén täcker hela botten och formarna. Ställ den i frysen. Mangogelén ligger ovanpå en vit chokladmousse i den färdiga desserten. Så börja med att i en kastrull tillsätt 100 gram vit choklad, 50 gram mjölk och 25 gram socker. Värm under omrörning och tillsätt sedan 2,5 gram blötlagt gelatin. Gelatinblad väger olika, därav att jag säger vikten. Låt svalna i rumstemperatur och vispa 200 gram grädde.
Vänd ner den vispade grädden i 3 omgångar så att den uppvispade volymen behålls. Häll moussen i en spritspåse och fyll formarna som redan har mangogelé i sig. Inte för mycket för även kokosbotten ska få plats. Nu när hela bottenplattan på desserten ligger i frysen så är det dags att göra dekorationen av kokosmos. Värm 250 gram kokosmjölk med 30 gram socker. Tillsätt sedan 2,5 gram blötlagd gelatin. Den här processen är likadan som vit chokladmoussen, så vi snabbar på lite och klipper till att vi fyller formarna för dekoration. Jag använder 3 olika silikonformar. En äggform på 30 ml, en sfärisk form på 20 ml och en knällform på 10 ml. När alla är fyllda stoppar de i frysen. Jag tänker också dekorera desserten med ett flan smaksatt med mango, så därför mixar jag ihop 30 gram mangopuré med 30 gram äggvita, 30 gram olja, 30 gram mjöl och 10 gram socker. Platta ut över en mönstrad silikonmatta. Jag använder en honungsinspirerad form. Baka i ugn på 160 grader i cirka 4-5 minuter. Nu är alla förberedelserna klara, så plocka ur det gjutna ur frysen och ploppa. Placera vitchokladpucken på tallriken och toppa med 3 olika gjutningar av kokosmos. Spritsa några klickar bergamottkräm och dekorera med chokladkulor, gröna blad och blommor. Avsluta med att fästa flanet med lite kräm. Här är resultatet. Hoppas du har uppskattat videon. Mer information hittar du i beskrivningen under videon. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Glad påsk!